mycket för den. Den vet jag att I know E-Bloody Candy have been playing Worms in his project. And it took him like an hour or something. Okej. Okay. Är vi beredda på 20 timmar boxel nu alltså? Worms have fun. Ah, jag måste hämta vatten först i alla fall, så enkelt här. Kommer strax tillbaka så får du lyssna på musiken lite till. Ja, men eller hur, Traxan? Worms är bra på alla format, så det kan ju inte vara sämre. Det kan inte vara sämre här. Jag tror nog att Jedi Bacon kommer fixa den där boxarten. Till friend om alla andra, som sagt. Nej! Det var på engelska. Jag trodde jag hade en tysk sån. Fan, det var ju synd. Det var ju jävligt synd. Jag var helt säker på att den var på tyska. Det är manualen på engelska också. Men jag hade till och med en SCN-märk. Det var som fan. Ja, ja. My bad. Det var ju synd. Leva och dö, Camp Deadly. Ja, ja. You live and learn. Och det som var intressant var att vi snackade om have you played... Oh, you're talking to Emily. Mo skriver i chatten, Emily, ifall du inte missar det. Jag hade det här i hyllan. Bart versus the Juggernauts. Det var det som Andy One snackade om, att det var lite som Gladiatorerna. Jag trodde fan inte jag hade det spelet. Och så har vi box där såklart. Ska vi ta och läsa baksidan här? Okej. Okay. Boxel is a game. Boxel is a puzzle. Boxel is the go-anywhere brain teaser for the Game Boy system that you just can't put down. The game is based on moving crates around in a warehouse, but manual labor won't win the game. It takes brain power to move boxes into the proper spaces to clean up room and get to the next room, and the next, and the next. The puzzles keeps coming, over 100 different screens in all. It boxels the mind, plus you can pick your puzzle or use the edit function to create your own screens. You never get bored once you get boxel. Kom ihåg det här nu. You never get bored once you get boxel. 100, det är 108 banor. Password memory, animation and synthesized sound. Du förstår att jag sitter här och drar ut på de här fantastiska timmarna vi ska spendera med boxel. Fanskap är redo för boxel.
Oj, oj, oj. En SCN-märkt boxel har vi också. Boxelman Underground. Vi måste ta en paus här, står det. Okej. Okay. Skapa din egen boxelskärm. Jag jobbar med sånt här. Ja, vi får väl se hur bra det här kommer gå. Anteckningsblocket är framme så vi kan ta våra passwords. Klockan börjar rulla, nu kör vi Kristall och alla andra. Förhoppningsvis är väl det här spelet lätt i 40 banor kanske. Man over Mars 100 Ultra Boner. Play. Which play? Ja, nu har vi storyn här. Nej, jag... Okej, okay, han är så kär i henne alltså. Please take my gift. It's boxel time, everyone! Dun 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 now. Sådär, då är snart 100... Nu är snart en bana avklarad. Då är det bara 107 kvar. Sen tror jag... Skulle man inte kunna backa på något sätt? Jag ska ta fram manualen en gång till. Ja, kolla, första banan. Det gick ju snabbare än första banan på... Det gick snabbare än första banan på Hyper Load Runner. Så det här spelet kan omöjligt vara svårare än Hyper Load Runner. Okej. Okay. Vi skriver upp alla lösenord vi får. B... D, B, D. B, D, B, D. Small GG. Jag ska bara kolla. Nu ska vi se här. Flytta markören. Menyskärmen, bla bla bla. Startknappen, ta fram menyskärmen. Verkställa meny. A-knappen, verkställa var ångra. Gör att du kan ångra ett val. B-knappen, återgå till föregående meny. Du kan fortsätta backa till hela vägen till första menyskärmen. Okej, så A-knappen så ångrar vi. Skriv ner ett passkey. Flytta... Willy heter han. Willy heter huvudkaraktären. Flytta Willy med styrknapparna. Det finns ett numret högre siffror. Ny spel som visar bla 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 bla. Vill jag dra... Va? Kom ihåg att du bara kan knuffa lådorna längre fram i spelet när det blir svårare upp, när du skulle vilja dra i lådorna. Men det går inte. Okej. Okay. Du får en chans att ångra varje drag. Om du knuffar en låda för långt kan du trycka på A-knappen och bara se. Men det måste du ångra det senast. Okej. Okay. Det där måste vi prova en gång så vi vet hur det funkar. Mo refused to do this again. So if I do like this. Okej, okay, I can press. But if I do like that and that. I can't. Okej. Okay. Retry. Okej. Vi chansar väl lite smått här bara. Det finns säkert några jävla cutscenes i det här OBAS som kommer ge oss en Stormus eller två. Får vi försöka anteckna alla spel med Stormus alltså. Det är synd att vi inte har gjort det. Synd att vi inte har gjort det från dess att Stormusen kom in i våra liv. Nej, det här blir ju fel. Retry. Någonstans där blev det galet. Den där måste... Okej. Ja, det kommer bli mycket fail på det här. Då vill vi ha den där. Och så vill vi med största sannolikhet ha den. Nej, ni kommer inte åt den där. Du älskar det här spelet. Skönt. Ja, men har du spelat på Gamebox alltså? Fanskap, eller har du kört någon annan variant av det så att säga? Den här musiken kommer ta koll på Rickard. Vi får se. Jag tror att det är ju typ... Det är ju typ så 10 världar med x antal banor i sig. Så med lite tur kanske det byter.
I didn't realize how bored I was until Boxel came into my life. Vi tar den här diskussionen om en vecka igen, Rickard. Om den här musiken är avfräsig. Men hittills börjar den ju bra. Två banor avklarat på. Och BHBH. Mhm. Vad försöker hon säga? Är det steg? Jajamensan, Celsius. Så det finns ju någon bästa lösning här, säkert. Okej, den måste vi göra så med. Sen måste vi faktiskt knuffa ner den. Sen måste vi knuffa in den. Och fan blir det? Blir det så? Oj, oj, oj! Musiken är fantastisk än så länge. J-killen är palllyftare, snälla. Det fanns inga palllyftare. BMBM. Gud, vilka innovativa lösenord. The Puzzle Master. Okej, den kan vi knuffa till höger. Men knuffar vi inte höger så den fastnar för alltid. Alltså måste vi knuffa ner den. Och sen vill de nog att vi ska göra så här, tror jag. Och sen måste vi knuffa ner den. Allt man behöver är muscle power, säger Celsius. Yeah, säger han till och med. Ja, jag tänkte också på det. BX. BX. Okej. Den uppåt. Flyttar vi den uppåt så kommer den vara fast där för alltid. Så den måste vi flytta neråt. Så vi kan flytta den så. Och sen måste vi flytta den så, annars kommer vi aldrig någonstans. Men hur blir det nu då? Palvår ger om hjälp. Ring 112 och jag möter tillbaka. Tack, Rickard. Det här var inte lika självklart, tycker jag. Men vi chansar här nu bara. Det jag gör nu har ingen logisk förklaring alls. Förmodligen så vill vi... Jag bara antar att vi vill ha den där. Och det där grundar jag liksom i stort sett på ingenting. Nej, så där skulle jag inte ha gjort. Nej, just det. Jag kan ju inte knuffa upp... Jo, just... Nej. Nu är jag med på vad jag vill göra. Men om jag gör så där... Vi lägger den där så länge. Nej. Hur fan blir det här nu då? Nej, jag börjar från början. Här har du något, säger Fadoolen. Ja, det är lika bra att importera den här... Spara bild som... Pixel. skrivbord. Och för er som inte såg den så... den är jävligt snygg, alltså. Det är ganska lik mig på jobbet, skulle jag säga. Tack så mycket Fadoolen. Ja, alltså jag är sällan jag går i linne och sådär, Emil, så att det... Nu ska vi se. Den här, den ovanför oss måste vi knuffa ner oss. Så enkelt är det. Bruden i spelet, Emily. Confirmed! Säker på att det inte är Peter. Nej, jag är rätt säker på att det är jag faktiskt. Det är mitt ansikte. Om vi gör så där då. Mm.
Ja, eller hur? Eller så är det Linda från Double Dragon. Nej, men hon var blond väl? Linda är ju brunett. Jag tror hon var blond i cutscenen där. Nej, men... Nu ska vi se. Jag tror jag vill flytta den dit. Sen vill jag nog göra så här. Fuck. Nej, för sig, jag kan göra så där för att rädda den. Palt Warrior. Representera Linda. Nej, Celsius håller med. Sjukt otippad kommentar. Om vi tar hand om den här först då. Skitknäkten bara gnuggar händerna. Pam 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 param. Ja, det här är ju löjligt hur likt det här är jobbet alltså. Därför jag är en naturbegåvning på det här spelet. Da-na-na-na-na. Yeah! Blondinerna måste hålla ihop. Va? Vad är det för lösenord? B-skalbagge. Ah, fan. Ska jag behöva sitta och rita skalbaggar här nu för att... Varför var de tvungna att blanda in sånt i spelet? Jaha, okej. Okay. Ja, det var storfmussen, ja. Här är inte spad. Jag tyckte det såg ut som skalbaggar. Vart vill de att vi ska börja det här pusslet? De vill väl förmodligen att vi ska lägga den... Där. Och sen vill de att vi ska... Nej, det var skalbagge. Emily på spår. Na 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 na. Okej. Nu är det ju förmodligen något lurigt trix här som behövs. För nu ser man att alla de här är rätt placerade. Men jag kommer inte... Nej, vad fan. Jag kommer inte komma ut här nu. Du. Den här banan känner jag från ett annat spel. Och den där kan vi flytta på också. Det var ju intressant. Jag måste sätta på mig glasögon. Ja. Jag sitter ju ganska nära skärmen jag spelar på, som tur är. Men undrar om de vill att vi typ ska göra så... Där. Att det liksom är grejen att vi flyttar den i mitten. För den kan vi flytta tillbaka sen. Tjenare Pontus, välkommen. Vi har fått sätta en genomspelning på Bart Simpsons... Escape from Camp Deadly då. Jag minns inte att det här spelet hade så här hög svårighetsgrad i början. Många ska börja väldigt... Jaha. Det är klart så fan att det här ska vara hyper... Hyperboxel. Men vilka format refererar du till när du säger Sokoban? Nej! Nu har jag ju gjort bort mig. Man måste ta de här i rätt ordning alltså. Jo, det går att se. Aj, oh, nej! Jag tryckte inte... Okej, kolla här nu. Start och start är lika med retry. Så jag ska aldrig pausa. Okej. Lesson number one när ni spelar boxel. Pausa aldrig. Som ni ser här. Nu står karaktären här i hörnet. Jag trycker på start. Wow.
Shit, jag bara krånglar till mig i menyerna. Vad händer? Play, passkey, B, B, skalbagge, B, skalbagge. Men, vad händer? Kan jag bara få... Ja, jag fattar inte. Play, passkey, B, skalbagge. Reboota spelet. Kolla! Vi gör så här till och med. Det är bra att vi får prova. Vi sätter i the original SCN-märkta boxen. You gotta beat the game one sitting, yeah. Without pause on anything. Oh my god. What's wrong with this game? It got a password, but I can't use the password. Jag ska läsa i manualen också. Spel från 82 finns man... Ah, okej, okay, fanskap, okej. Okay. När du har valt passkey visat så löser den skärmen. Använd styrknappen och A-knappen för att mata in i lösenord. Där du slutar spela, mata in, tryck på B-knappen för att sudda. Är allt okej, vänder du ändå tryck på. Om du matar in fel får du backa med A-knappen och göra om. Om du börjar från början på skärmen, när du valt det, tryck på A-knappen för att se hur lådorna rör sig på samma sätt som du flyttar dem innan. Vänta, vad är det här nu? Om du vill börja om från början på skärmen eller vill välja en annan skärm, trycker du bara på startknappen. Om du väljer att börja om, trycker på, annars står det select. När du valt retry dyker samma skärm upp igen. Tryck på A-knappen för att se hur lådorna rör sig på samma sätt som du flyttade den innan du tryckte på try. När du kommer till den punkt i spelet där du vill ta över och fortsätta, släpper du A-knappen och använder styrknappen för att få... Va? Det verkar som vi kan spela någon sorts repris. Det där måste vi prova också. Jag har manualen framför mig här nu. Det här verkar super high tech ju. Passkey. B. Och det var ju skalbaggen. Det var ju skalbaggen vi kommenterade. End. Men. Det var ju inte den här banan vi var på. Om vi tar BX, BX då? Det jag fattar ingenting just nu. B. X. B. X. Varför kommer vi hit för? Är det någon som... är det någon som har någon... Men här står det ju passkey BX, BX. Why isn't the password working? End. Verkar som du endast får lösenord för just den omgående, om du exempel skulle finnas 20 olika cyklar på hur banan kommer. Verkar som du endast får lösenord för just den omgången. Om det exempel skulle finnas 20 olika cyklar på banor. When I use the password, I get to this. Tjena Tipex. Jaha!
Okej. Okay. Nej. När jag knappar in lösenord. Okej, okay, det här är jättekonstigt. När jag knappar in lösenordet. Är ni med allihopa här nu? Jag knappar in lösenordet. Då visar de mig att jag har klarat av bana 1-1. Sen trycker jag uppåt. Jag har klarat av bana 1-2. Jag trycker uppåt. Jag har klarat av bana 1-3. Jag trycker uppåt. Jag har klarat av bana 1-4. Jag trycker uppåt. Jag har klarat av bana 1-5. Jag trycker uppåt. Jag har inte klarat av bana 1-6. Det ser vi här att lådan är fel. Jag kan även kolla på bana 1-7. Jag har inte klarat av den. Jag kan kolla på bana 1-8. Jag har inte klarat av den. Jag kan kolla på bana 1-9. Jag har inte klarat av den. 1-10 har inte klarat av den. Och sen börjar loopen om. Så jag får alltså... Med hjälp av det här lösenordet så ser jag vilka banor som är avklarade. Okej, det är jättemärkligt. Jättemärkligt. Men om spelet vill ha det så. Ja, jag kan ju trycka neråt. Alltså jag, ja. Let's just go. Okej. Allt det där. Men det var ändå skönt att få det där ologiska i världen på något sätt. Det var jättekonstigt. Jo, precis. Jag kan klara av banorna i den ordningen jag vill. För med hjälp av lösenordet så kan jag kolla vilka banor som är avklarade och inte. Ja, fuck, så där ska jag inte gjort. I got off my game nu alltså. Jag vet att jag gjorde så där förut. Och sen var vi tvungna att gå runt och knuffa upp den där. Nu ska vi se. Förut så gjorde jag typ så här och då typ sa jag att oj, nu det här går inte. Men sen sa ni, oj, det går visst. Då kan jag knuffa upp den där. Ja, men... Hur fan ska jag kunna knuffa ner den där uppifrån sen? Jag kan ju aldrig... Ja, nu ser jag det. Jag förstår. Den var lite lurig. Nej, alltså det skulle jag inte ha gjort. Där gjorde jag bort mig, för jag skulle gått ner här. Och nu ska vi läsa. När du valt retry dyker samma skärm upp igen. Tryck på A-knappen för att se hur lådorna rör sig på samma sätt som du flyttar dem innan du tryckte på retry. När du kommer till den punkt i spelet du vill ta över. Okej, nu provar vi det. Ja, kolla här. Jag kan alltså spola till den punkten där jag var nöjd. Så nu håller jag bara ner A-knappen. Det är ju rätt nice ändå när man känner att man har lärt sig ett långt parti. Did you know this mode that you can... I'm just fast forwarding the game now to the point where I want to be. I'm not doing anything now. I'm just doing a fast forward of what I did on the last try. Man kan backa ett steg, Weird Wolf. Ett enda steg kan man backa. Så nu kan jag välja att fortsätta härifrån. I love games that play themselves. Yeah, I just have to do it right the first time. Nu tar jag den nedre. Whoops. Har du spelat igenom det här, Weird Wolf? Du är ju pusselmästaren.
Vi lärde oss att password-systemet i det här spelet är jättekonstigt, Weirdwolf. För när jag knappar in lösenordet jag får, vi får ett lösenord efter varje avklarad bana. Så nu får vi alltså B, skalbagge, D, B. Och när vi knappar in det här lösenordet, då får vi se vilka banor från 1-10 vi har klarat av och inte klarat av. Ja, det är jättekonstigt. Det är jättekonstigt. Kör cirka 20. Okej. All right. Mitt vatten är slut också. Inte så fast forward. Nej. Det är bara forward på Rag och Grotkan. Knuffar vi den rakt ner så skiter det sig. Så därför måste vi knuffa den rakt upp. Knuffar vi den till vänster, då ser det rätt tjockt ut där i hörnet också. Jag vill bara se det. Jag kan spola tillbaka den här. Då kan jag knuffa den rakt ner. Jo, nej, men det kan nog funka. Let's try it out. För det innebär att då kan vi göra så där. Och sen, nu är frågan då vad spelet vill att vi ska göra. Oj, nu gjorde jag nog fel någonstans. Yeah, it's over 100 stages strax sen. Sen höger. Då kan jag inte knuffa ut den från hörnet, då fastnar den ju i, om jag visar. Jag gör så där, då är den fast där för alltid. Nej, det kommer aningen sen. Men då kan man ju, precis, nu håller vi nere A-knappen. Det här är ju rätt nice ändå. Det här underlättar ju hela omgången. Eller hela spelet. Att jag kan spola mig fram till där jag låg bra till. Jag behöver inte ens hålla inne knappen, jag kan bara trycka på A för att. Så det jag vill göra, nu ska vi se. Ja, men här blir bra. Då vill jag ju knuffa den dit. Haha, du skojar inte Speedmouse. Du skojar inte Speedmouse. Där har vi det. Yeah! Det finns många som inte ens tänker två steg framåt. Ja, men precis. Jag förstår tänket helt klart. Och ja. Då ska vi se. Knuffar vi den här rakt ner, då är den fast där för alltid. Så det bör vara den här vi ska börja med. Så nu jag vill bara experimentera nu. Jag måste få experimentera i lugn och ro. Och fastän att ni ser lösningarna direkt, så vill jag ändå köra mina experimentomgångar för att liksom på något sätt försöka lösa pusslet själv. Så är ni för snabba att skriva lösningar i chatten, så kommer jag inte kolla för mycket på dem. För jag hade tänkt att jag försöker klara av spelen själv ändå. Vi ser, bara för att experimentera lite. Nu ska vi se. God kväll, All Greenery. Testade du det här spelet igår? Ja, det. Jag upptäckte att det fanns en cool rewind-effekt. Att du kan, om du gör fel så kan du spola, du kan snabbspola vad du gjorde den förra omgången för att komma tillbaka till samma ställe där du gjorde fel. Ganska nice. Det var kallt att åka buss, Tipex, så det räckte. Och Pontus, för sjunde månaden, tusen tack Pontus. Välkommen tillbaka för den sjunde månaden, tack för allt stöd. Såklart från Japon Pontus. Vill jag tvungen att jobba utomhus 3 timmar där vanliga arbetsskolor, vanliga ström. Nej, fy fan, Garincha, ursäkta, men det lät inte kul. Ja, den funktionen var jävligt otippad. Nu ska vi se.
knuffa upp den där är ju inte jättesmart. Men knuffa den dit är inte heller jättesmart. Utan vi måste knuffa den lite längre. Den här banan är förmodligen enklare än vad den ser ut. Så vi kör lite på känn bara. Jag tror att det är vettigt att göra så där. Och sen tror jag att vi vill göra så där. För att sen knuffa tillbaka den. För att sen göra så där och så där och så där och så där. Det känns som en bra start. Och då kan vi göra likadant med den här. Ja, precis. Men knuffar vi ner den där så är den fast. Så vi gjorde någonting fel här nu. Nej, då tar vi retry det. Yes, yes, Celsius. Tack för att du kollade förbi. Vi måste få bort de där uppe på något sätt. Så om vi återigen börjar med det så här. Sen struntar vi i den där borta. Kan vi... Vi kan ju knuffa. Vi kan ju få bort den här om vi vill. Nej, det kan vi inte. Men är det samma sak? Jag måste experimentera lite. Oops. Vi lägger den där till att börja med. Vi lägger den där till och med. Sådär. Och nu ligger den i vägen där borta. Det är jag med på också. Men då kan vi göra så där. Och nu är vi rökta igen. Ja. Jag ska nog ha den här strax. Vi kan ju ana att den här kanske ska läggas i hörnet istället. Undrar om de här skall bort bara. Det där var inte jättesmart kan jag tala om. Det jag precis gjorde där. Nej, för sig, det spelar ingen roll, Vi måste knuffa upp den för att ens få gå upp här. Och ska vi göra någon nytta? Vi kan knuffa den hit. Nej, den där måste knuffas till vänster. Eller vad säger jag, den måste knuffas till höger för det utrymmet är större. Och nu har vi skapat en gång som vi kan gå mellan de stora. Så tack, jag kommer inte läsa så mycket sådana där kommentarer tyvärr, Real Antaloin. Förrän jag sitter ordentligt fast på en bana. Men den här banan har jag spelat i någon minut nu, så jag kommer fortsätta traggla den själv ett tag till. Nu ska vi bara tänka oss för här. Sen kommer vi knuffa ner den här. Och då vill vi förmodligen ha täckt upp det där hålet redan. För nu kan vi knuffa den här hela vägen dit och sen upp där. Och då tror jag det är dags för den här biten. Och då in där, runt där. Nej! Fuck. Vi skulle ha... Okej, men då gör vi så här, retry. Så spolar vi. Det här är ju skönt alltså. Det här visste jag inte att det här spelet hade. Så det är bara att komma ihåg när man gjorde felet också. Nu ska vi se. Om vi fortsätter härifrån då. Vad är bra och vad är dåligt här just nu? Den biten ligger ju i vägen för oss för att kunna gå runt. Om vi placerar den där, då kan vi flytta den till både höger och vänster om det skulle vara
rätt eller fel. Den måste till höger. Den måste till höger. För vi kan aldrig kruffa någonting där. Så rent spontant så måste den till höger. Och därför vill vi placera den här. Där. Och sen vill vi inte stänga in oss själva som vi gjorde här borta förut. Utan vi lägger den, Och sen borde vi kunna göra sådär, sådär, och så går vi runt. Jag blir sugen på att spela något av de här enklare Sokoban-pusslerna. Fanskap när du snackar om dem. För det är ju roligt att avancera snabbt i spelen. Jag vet inte. Yeah! B, skalbagge, X, W. Bana 1, 10. Okej. De vill att vi ska ta oss igenom så här kanske. Vi bara experimenterar som vanligt. Den skulle vi aldrig flytta dit. Yeah, säger Speedmouse. Frågan är om vi ska flytta den här först då. Ner sådär, sådär. Den kan vi flytta tillbaka sen. Knuffar vi den dit så är det då är vi fast där. Och knuffar vi den dit så är vi fast också. Nej, vi tar en retry där, jag tror det var fel. Jag tror jag var fel på det. Det känns bättre att flytta den här, tror jag. Den ska ju inte... Vi måste ta oss igenom. Fan. Nej, nu börjar jag. Kör bara. Den där måste vi kliffa neråt. Det finns ingenting annat vi kan göra med den. Så om vi går runt. Slusk. Ruter, klöver, hjärter och... Gör eran röst hörda i sluskstråpål. Om vi gör sådär. Sådär, för då kan vi knuffa tillbaka den in sen. Om vi knuffar den dit, då kommer jag inte upp igen. Fan, det här är ju nära nu. Knuffar vi den dit, då blir det fel. Den här banan är ju förrädisk alltså, den ser ju simpel ut. Och det är den förmodligen. Men det känns som den är lätt att övertänka. Talgoxe! Skalbaggen vinner, det är klart att talgoxen vinner. Jag tror ju ändå nyckeln är att knuffa den till vänster. Så frågan är... Nej. Ah, nej. Fan, det där stänger ju in oss också. Jävla skit. It's so close.
ner. Jag gör säkert exakt samma sak varje gång också. Nej, spaden. Ska spaden vinna? Ja, då får jag ju rätta mig efter majoriteten alltså. Jag hinner klara av den här innan vi stänger av streamen idag. You almost have it. Yeah, I know it's close, bro. I don't. But then you make one mistake. Yeah. Du bommar sista. Nej, det är sant. Snyggt, Rickard. Kan jag flytta den dit? Ah! God damn it! Yeah! Åh, cutscene! It's heavy! Kom ihåg det! Inför morgondagens stream. It's heavy! D, B, B, D. Vi stoppar timern. Det enda jag vill se nu är ifall... Precis, bana 2-1. Så lösenordet. Lösenordet. Jag ska skriva bana 2-1 efter det här också. Lösenordet här borde tas direkt i 2-1-an. Yes, yes, yes. Spader och skalbagge. Exakt samma. Det är ju fantastiskt. Men näck för ikväll allihopa. Det var ju fint att klara av Simpsons och sen köra lite Buxle. Som sagt, vi har nog ett 20 timmars spel framför oss, så det är bara att ta emot det. Det är bara att ta emot det. Vem sitter och spelar? Oj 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 oj. Jag ska lurka här och se lite vad folk sitter och kör för någonting. Kommer Jalle sen? Kanske det. Men vi kör väl en host på Andy skulle jag kunna tro. Nu har ni suttit och kollat på Retro. Nu får ni kolla på Bayonetta 2 hos Andy istället. Han har suttit och streamat massa Switch senaste tiden för han har nytt capture card. Nej, kolla, han somna. Fantastiskt. Tusen tack för idag alla, tack för att ni kollade, tack för att ni kom och snackade. Det var bra drag i chatten, så mycket, jag hann knappt att läsa allting. Tack för all support, resubscribes, donationer och bits såklart. Thanks for today everyone. I'm gonna host Andy's playing Bayonetta 2 on the Switch.
We've had some retro, and now we're gonna have some Bayonetta action at his place. Thanks for today. Tack för idag. Vi syns imorgon när det blir mera boxel. Ciao!